Ja, ni tittar på Sofias nattblandning och det handlar om popmusik. Vi exporterar ju en hel del pop. Vi pratar om Roxette och Ace of Base och numera också Cardigans som faktiskt nästan slog igenom utomlands innan de blev stora här i Sverige. I Tyskland, Japan och England har de sålt över 3 miljoner skivor och på sina turnéer så skapar de kaos överallt där de kommer och vi har hälsat på dem på deras världsturné. De tvingades att säga växa upp. För vad som hände var att japanerna var de första som upptäckte dem och de fick stjärnstatus där. Och det fick de av sig själva. Så det var ingen medveten satsning heller utan det exploderade. Det gick jättefort. Och då tvingades de så här, växa upp från ett litet popband till någon slags semi- eller halv internationella stjärnor. Så som vi pratade var så att vi ville kunna sälja 5000 skivor. Det var målet så. Och det var ju när man hade gjort det. Det var ju liksom, det kändes verkligen som att man hade lyckats då. Vi har haft enormt mycket flyt hela tiden. Att vi ganska tidigt hamnade på ett stort skivbolag. Hamnat i rätt sammanhang och ja, bra musik naturligtvis också. I Japan är de ju gudar, höll jag på att säga, men där är de ju verkligt stora. Resten av världen återstår det väl att se om de kan så att säga, plocka in den all den goodwill de har nu i form av fantastiska intervjuer för plattan till exempel i USA. Att man tänker en extra gång för att det är som sagt för en svensk är det inte så där uppenbart att just Cardigan skulle vara något outstanding. Men det är klart i det engelska klimatet och bland de band de har så är det klart att Cardigan har särart. Probably the best pop group in the world right now. På ett annat sätt är lite mer speciella än många andra svenska band som kanske ligger lite för nära det engelsmännen redan har. Det är väldigt svårt att säga. Nu tror jag de kan hålla längre. Jag tycker de nya låtarna jag hörde i Japan och som nu kommer på nya plattan tycker jag var ett avgjort steg framåt till något mer speciellt och originellt. Men det där kan man inte svara på andra sidan. Det kan mycket väl vara en trend som alla inklusive en halv miljon japaner tröttnar på precis lika snabbt som de tände på. Det är omöjligt att förutspå. Då har de också förstått vad som krävs för att bli... Om man nu vill bli världsstjärna, det räcker inte med talang utan det är ju det här. Man måste jobba, måste vara fokuserad och alltihop det här. Och de har fattat ett beslut att ja, vi vill verkligen göra det här. Om man vill fatta det och har talangen liksom och beredd.